Vilket är det här 3x är där med 4y om x subtraherar med y är lika med 7 och 2x är där med 5y är lika med 21. Förklara hur du tänker. Tänk på här nu att du har två ekvationer som är x subtraherar med y är lika med 7 och vi har 2x är där med 5y är lika med 21. Och då kan vi göra på det sättet att vi kan använda ersättningsmetoden eller grafisk metod. Men jag använder ersättningsmetoden. Om jag skulle använda 2x nu då, addera med 5y, är lika med 21. Och sen ersätter jag ettan genom att lösa ut först y eller x denna gången. Det är lättare med x. Där är ju båda led med y. Så har jag x, den här är 0, är lika med 7 plus y. Då så, då ersätter jag x nu med värde på x som är 7 plus y plus 5. Y är lika med 21. Och då multiplicerar jag 2 då. Då har jag 2. Nej. 14. Addera med 2y. Addera med 5y. Är lika med 21. Minus 14. Minus 14. Så har vi 7y. Är lika med 7. Dividerar båda led med 7, så får vi y är lika med 1. När vi vet vad det är y, då kan vi lösa x också. Så har vi 7 och därmed 1, då blir det 8. Så x är 8, y är 1. Nu har vi 3x och därmed 4y, så får vi 3 multiplicerar med 8, addera med 4 multiplicerar med 1. Värde på dem x och y. 24 addera med 4 så får vi 28.